Tack ska du ha, Karlstad, fy fan. Tack ska du ha. Jag skulle vilja tacka allihop som har kommit hit och stått upp med oss en halvtimme eller vad jag kan ha. Tack ska ni ha, tack. Ja, en timme till, lätt. Inget problem. Du får köra sättet typ tre gånger för vi har typ en låt kvar tror jag. Okej, så länge. Vi kommer köra vår sista låt nu faktiskt, tyvärr. Och jag råder er, det här är ingenting ni ska prova på hemma. Det här är gjort av proffs. We are Torture Division. Tack så mycket.